Victoria LL vinner CL Tradings lopp och René Kjær och Lilian Ogleberger vinner cirkeln. Vi börjar med kusken. Grattis. Tack Mats. Det är bra det här. Du vinner ju lopp på Jägersro vända tävlingsdag nu. Ja, jag vet faktiskt inte vad det går galt, för förr i tiden när jag startade upp här, det var så svårt syns jag. Och det är det väl stadigvæk, men det där var viktigast är att man har någon ordentlig häst att köra med och så ha lite tur också, ikke? Men det är faktiskt inte så nemt, men derfor er jeg også ekstra glad altid. Hvis du ser det, så er det derfor. Ja, herligt. Ja. Men det her så næsten hopløst ud. Ja, det blev det jo lidt forkert med at komme til. Jeg blev presset lidt ind og i inderbanen. Det var ikke min plan, men nu blev det sådan. Og så overtager den ene spids og den anden spids, og så der. Så pludselig sidder du 4-5 og indvendigt. Så det blev fejl, men jeg var vel aldrig urolig for, at hun nok skulle gå et godt løb og komme i en god afslutning, for hun var fin i opvarmning, og jeg havde tro på hende til løbet, og hun så når frem efter at sidde allersidst med 300 meter igen. Det er jo bare virkelig stærkt. Ja, hvilken afslutning. Ja, absolut. Herligt, René. Grattis. Tak for det. Segerkusk René Kjær. Lilian tränar för att höra vad hon säger också. Grattis! Tack så jättemycket. Ny seger på Jägersro för dig också. Ja, det är fantastiskt. Som jag sa, jag tycker om att träffa er här varannan vecka. Ja, det är bra tradition. Ja, det tycker jag. Och vad bra hon var. Ja, hon är fruktansvärt bra. Jag tänkte att när han satt fjärde inne, detta kommer aldrig att gå. Men det gjorde det. Vilken spurt. Ja, hon är fruktansvärt fin häst. Hur ska han bära sig åt nu då, René, för att vinna med Real Excess från spår 12? Ja, han ska be till att de andra kör arslet av sig hela vägen, för då kan Lille Pelle väl vara med. Gott stress så länge. Tack så jättemycket. Lilian Ogleberg tränar, René Kjær segerkurs, Victoria LL vinner CL Tradings lopp.